Hej, då ska vi med Marita, den sötaste tjej. Då ska vi sjunga en sång med Anita Hegerland. Lyriska sånger, såklart. Egentligen skulle man ta en sån där bit och skicka till varje morsa i hela. Nu har ju jag bara en mamma, men ja, till alla mammor så la jag en sån låt. Lyssna, Maria och Therese. Är du beredd nu? Ja. Det är skitsamma. Tänd pipan en gång till. Alltså. Men du vill ju att jag ska komma. Ja, ska vi inte det? Vi sjunger va? Mamma är ledsen. Varför är du det? Vill du jag ska måla någonting åt dig? Många vackra färger har jag ändå kvar. Gråt dig lilla mamma, allt ska bli så bra. Jag ska måla hela världen lilla mamma. Sol sken varje dag. Att det regnar och är grått, det gör detsamma. Du ska solsken i ditt fönster ändå ha. Alla blommor du gärna ville köpa, lilla mamma, jag ska måla dem. Önska lilla mamma, önska vad du vill. Färgerna är många och de räcker till. Himlen svarta stjärnor, sagans allsrott. Allting kan jag måla, önska blott. Ska måla hela världen lilla mamma. Det regnar och är grått, det gör detsamma. Du ska sova i ditt fönster ändå ha. Alla blommorna du gärna ville köpa, lilla mamma, jag ska måla dem till dig. Jag ska måla hela världen lilla mamma. Allt ska bli så ljus och glatt för dig. Alltså det är en jävla fin låt. Eller hur? Det är som man får tårar i ögonen på något vis. Men det är ju väldigt blött. Det var ju väldigt blött i vattensängen där då. Det var ju väldigt blött i vattensängen när vi var där. Det gick inte att spela där för gitarren. Då kunde jag komma vatten i gitarren. Att jag inte tänkte på det före. Det är inte så lätt jämt alla gånger. Ska du inte hälsa till Maria och Therese? Ska jag hälsa? Nej, jag kan inte hitta. Det är ingen hälsningsprogram. Då säljer jag bokböcker till Therese och Maria. Det är ingen hälsningsprogram, förstår ni. Och det är ingen barnprogram. Ingen barnprogram heller egentligen. Utan det här är ju sand och rik och förstånd. Nej. Typ, har du sett snillen spekulerar? Nej, det var någon snille som hade kommit på att ägget kom före hönan. Aj, du får hålla på med vad du vill. Jag tycker vi säger hej då, vi ses snart, hoppas jag. Upp på stan så vinka gärna och skrik tjenare Gibbe och tjenare Marita. Hej, nu ska jag tända pipan igen. Hej då.